Hej och välkomna till det här samtalet hos DIK och tillsammans med Sveriges kommunikatörer gör vi det här. Vi är en massa personer på plats på Bondegatan och det är enligt uppgift 250 personer på plats på Zoom. Så det är väldigt kul att så många är här. Det är också inte kul, tänkte jag på idag, för att det är tecken på att någonting inte är så bra med arbetsmiljön. Men man kan också, är glaset halvfullt eller halvtomt? Vi är många som vill förändra det. Så landade jag i till slut att så måste vi tänka. Så att det är kul att vi är så många idag. Jag heter Johanna Lindell och jag är vd här på DIK. Och tillsammans med Caroline Thunved så ska vi guida er genom det här samtalet. Vi, räknade jag ut, har ungefär 50 års erfarenhet av att ha jobbat med kommunikation i yrkeslivet. Och våra två organisationer representerar ungefär 10 000 kommunikatörer. Mm. Så att jag tror att vi tillsammans har förhoppningsvis rätt kompetens för att klara av det här samtalet. Och varför har vi egentligen bjudit in till det här samtalet, Caroline? Jo, men i kommunikationsbranschen som jag och vi tillsammans då företräder är ju en fantastisk bransch. Det är ett yrke som jag vågar utmana säga är relativt nytt. Då tänker ni, hur kan hon säga det? Det har ju funnits i säkert 30, 40, 50 år. Det är ju ändå ett ganska nytt yrke om man tittar på militär eller vad det nu kan vara längre bak i tiden. Eller civilingenjör för den delen. Och kommunikationsbranschen är ju fantastiskt kul, den är väldigt bred. Vi pratar om generalister och specialister och den bara utvecklas. Förr kanske vi kallades för informatörer, nu är vi kommunikatörer. Men det blir ju en väldigt allmän också sägning ju kring kommunikatör. Det säger egentligen inte så mycket om vad specifikt jag gör eller vad specifikt du gör eller vad specifikt någon i publiken gör. Vi är här idag för att prata om liksom måendet i det. För vi vet genom statistik vi har från SCB och andra rapporter att vi faktiskt till och med toppar vissa listor av att vi inte mår bra i vår arbetssituation och vår roll. Och det har ju vi, du och jag, tillsammans tagit hand på och skrivit på en servett. Som ett första steg, eller den första gången vi sågs, sagt att nu gör vi någonting åt det här. Precis. Och vi är ju väldigt glada att ha en så eminent panel här idag som ska få berätta lite grann om era erfarenheter. Och då har vi närmast här, är det Varg Gylander som är pressansvarig på, för rikspolischefen. Precis, jag ville säga rikspolisen, men det är rikspolischefen. Du kommer säkert utveckla sen detta. Du är ju också krimförfattare. Det är lite roligt. Nej, precis. Vi måste ha något oväntat. Mm. Vi har också biträdande förbundsjurist Elisabeth Salas som inte är krimförfattare men svinbra på att dansa. Vi har också Sandra Tuvesson som är strategisk kommunikatör på Formas, har jobbat med PR på bokförlag och älskar teater. Caroline, vad älskar du egentligen? Människor. Människor, jaha. Mm. Men jag tänkte kultur. Försöker jag ju rama in det med här. Människor är väl kultur? Ja, okej. Okay. Ja, vad vore kulturen utan alla människor? Ja. Det var inte så jag hade tänkt mig. Men vi fortsätter. Vi struntar i det. Vi ska ha lite uppvärmning. För att under det här samtalet så försöker vi att också få med er. Och er på Zoom. Så att jag tänkte börja med en kort fråga där vi ska köra. Ni som är här får köra hand upp och ni som är på Zoom kommer att få en sån här poll som det heter på svenska. Har du det senaste året haft ett konstruktivt samtal om din egen arbetsmiljö? Upp med handen i så fall. Oj,
Och just det, nu kan jag, jag skulle ju kolla i chatten. Helt. Det var ju många händer i luften i rummet här. Hur ser det ut på chatt? Ja, men precis. Jag försöker se det. Det lyckas jag inte. Och då var första frågan i senaste året. Precis. Mm. Och då kör vi den andra. Ja. Den andra frågan är om man har haft ett konstruktivt samtal och utvecklande samtal det senaste kvartalet. 3 månader. Typ sin chef alltså. Men, ja, typ sin chef. Ja. Ja. I rummet då är det ungefär jättemycket färre händer. Så, det kan ju bero på att man är i ofas, men... ja. Hur, vad säger vi i chatten? 63% har haft samtal det senaste året. Mm. Och det lägger lite här med hur man har haft det senaste kvartalet. Har ni någon kommentar på detta i panelen? Det här med konstruktivt samtal kring arbetsmiljö. Elisabeth? Ja, nej, men jag tycker... Det var ju väldigt positivt att det var så många i rummet i alla fall som räckte upp handen. Och jag tänker också säga, ja, men hur tolkar man frågan? Jag hoppas ju att de flesta hade ett konstruktivt samtal med sin chef. För det är ju framförallt där man behöver ha de samtalen. Och kort kan man väl säga att ja, men det finns ju forskning som visar på att ja, men just det här med samtalet, kommunikationen med chefen och att den är kontinuerlig är ju en sån jätteviktig faktor för att ja, kunna fånga upp arbetsmiljöfrågor, fånga upp behov av att kunna prioritera, ja, men fånga upp alltså ohälsa överhuvudtaget. Så att det är ju superviktigt. Så det var ju ändå positivt tycker jag utifrån det här. Jag trodde nog att det skulle vara lägre. Varje, du verkar på hugget. Ja, absolut. Nu jobbar jag just i en statlig del av vår verksamhet är statlig och jag vet inte riktigt hur det är privat, men hos oss är det ändå så att dels är det ju lagstadgat att vi måste ha den här typen av samtal och vi har det då i APT och sådär, arbetsplatsträffar. Men jag försöker också ganska mycket inför det som vi kallar walk and talk, att man verkligen pratar med sin chef. Sen är det svårt. Liksom. Alla ni som jobbar här vet säkert att det är fullt upp hela dagarna och så ska man gärna prata med sin chef också, sina medarbetare. Så det är jättebra att vi är här, för det här är precis det som är grejen. Att kommunicera med sina överordnade och sina underordnade förstås. Verkligen. Ska jag tillägga någonting? Ja, gärna. Ja, men jag kan göra det. Ja. Jag jobbar som strategisk kommunikatör, har en kommunikatörschef. Vi är 10 stycken i gruppen ungefär. Jag har själv varit chef tidigare. Och uppskatta enormt mycket i min roll idag att vi har ungefärliga avstämningar var tredje vecka, jag och min chef. Där vi bollar upp högt och lågt, arbetsmiljöfrågor, arbetsbelastning, saker som behöver lösas ut. Jag jobbar också på en statlig myndighet, forskningsråd som heter Formas. Jag sa till min kille för några veckor sedan, sa jag så här, om jag någon gång ska bli chef igen själv så lär jag mig varje dag av min nuvarande chef. Elisabeth Blomberg, fantastisk. Hon är 62 och har en sån stabilitet som jag känner att jag vill verkligen föra vidare. Hon håller ryggen kring oss medarbetare. Vi har haft GD-byte nyligen. Det har stormat i ledningsgruppen extremt mycket. Jag ska inte säga extremt mycket, hallå om ni lyssnar. Men det har varit mycket som har hänt. Och hon har liksom hållit sina medarbetare om ryggen. Och det har jag sett som så centralt för att behålla en god arbetsmiljö. Och vi är också den grupp inom organisationen på 110 medarbetare som har de bästa siffrorna. Så att, och jag vet att alla chefer har inte den här processen med sina medarbetare. Så det vill jag verkligen slå ett slag för. Det funkar hos oss. Du ville ju gärna att vi skulle ha det här med i kvartal. Vill du säga någonting om det, Caroline? Ja, men jag tänker själv att jag alltså systematiskt arbetsmiljöarbete. Och jag har 10 år i ryggen. Innan jag nu klev på och blev vd och GS för Sveriges kommunikatörer så har jag varit 10 år inom ideell sektor. Så att jag är också, liksom, det är inte statligt, det är ideellt. Men vi jobbar ju mycket utifrån kollektivavtalet och liksom de faktiskt fantastiska verktyg som finns inom det. Och har haft då 4 avstämningar per år, alltså garanterade. Sen har jag ju haft avstämning som chef varannan vecka. Walk and talk eller kaffe med Caroline kallar jag det för när jag gör.
För att avstämning är ganska laddat som ord. Kanske ni känner själv i ryggraden. Kan jag få en avstämning med dig? Den är inte så rolig. Liksom. Så jag kör kaffe med Caroline. Då kan alla börja skratta. För då kan man ju tycka så här. Då blir det ju avstämning med Caroline. Men den är lite så. Men det viktiga är ju att det finns en systematik i uppföljningen av samtalen. Och att de också är, bägge parter vet om vad de olika samtalen innehåller. Och att ett samtal handlar om utveckling och framtid till exempel. Jätteviktigt. Mm. Jag tänker utifrån panelens här, kompetenser och synvinklar. Vad tror ni att vi, hur bör vi ta tag i det här problemet som vi har? Att vi har ganska hög sjukdom, liksom man känner hög stress, det är jobbig tillvaro inom kommunikatörsyrket. Vad behöver vi göra? Ja, men det finns ju 100 saker man måste göra till början med. Alltså det viktiga är ju att det här yrket som vi alla har är ju, som jag brukar säga, ett osynligt yrke. Alltså man gör massa saker bakom kulissen som ingen människa ser och alla tycker att det är världens enklaste jobb vi har. Och bara det är ju stressande. Och det tycker jag, att höja statusen på det här jobbet, och det gör man inte över en natt. Det är jätteviktigt att verkligen påvisa att det här är proffs, alltså att det är proffs som sysslar med det här. Och alltid påminna om det. Och sen har jag själv ett trick som jag använder eftersom jag är chef eller har varit chef. Det är att synliggöra och fatta beslut. Det finns ingenting som gör folk så stressade som när man inte fattar beslut. Så att, det tycker jag är ett bra trick. Och sen vill jag hinna säga en sak till. För jag slås av naturligtvis när jag tittar ut där. Jag vet inte hur ni 200-300 som sitter och tittar på oss ser ut. Men i det här rummet så tror jag att det är 100% kvinnor. Och det här är då, skulle man kunna säga, ett kvinnoyrke om man ser det på det här sättet. Och det är slitsamt att vara kvinna. Därför att ni jobbar mycket mer. Jag kan titta i min egen verksamhet. Jag har kvinnor omkring mig. Jobbar mycket mer. Tar ett mycket större allvar. Sliter mycket längre. Kommer tidigare. Går senare. Det måste vi förändra. Mm. Ja. Får jag kommentera? Ja, det är jag. Nu kör jag. Eldat igång. På min arbetsplats idag får vi jobba 100% hybrid. Det betyder att vi får jobba hemifrån hur mycket vi vill. Och på kontoret hur mycket vi vill. Förutom vissa möten. Jag kan inte prata för min organisation, men jag följer frågan ganska mycket för jag tycker det är intressant med anledning av just hur kvinnor bär arbetsbördan jämfört med hemarbetet postpandemin. Och då har vi såsning, Katrin Marsalla har skrivit idén om det här till exempel, att vi riskerar en backlash för kvinnor i karriären och vad gäller arbetsmiljön. För att man jobbar mer hemifrån, man är högpresterande, men man hinner också göra vissa saker hemma. Man får inte de informella kontakterna på kontoret som man förut fick hänga med på. Nu äger många av mötena rum digitalt och då bjuds man kanske inte med lika lätt. Så det var bara som en snabb kommentar på den grejen. Jag vill också trycka på, om inte vi gjorde våra jobb så skulle allt falla som ett korthus. Då skulle det bli kris. Så att det där osynliga är väldigt centralt. Sen tänker jag också att kommunikatörsrollen är så många. Vi har webbredaktörerna, vi har jag som är policyansvarig hos oss strategiskt, jobbar med politiken och remisser och hit och dit. Och sen har vi sociala medieresurser och uppemot 10 olika yrkesroller. Jag vet inte om vi har definierat hur många vi har. Ja, det är nog långt många fler än så. Men det är det som är utvecklingen utav också. Och den tänker jag, förståelsen för att man har, det är ett hantverk som man har utvecklat efter många år i yrket. Och sen är man inne på generalister och specialister. Men att förtydliga vad man gör, det tror jag är centralt. Så upp med det. In med kommunikationscheferna, alltid i ledningsgruppen. Det känns ju som att där är vi väl förhoppningsvis äntligen idag. Både och. Jag var ändå med en konferens igår inom offentlig sektor. Och där är det nog olika sektorer har kommit olika långt skulle jag säga i det. Okay. Medan vissa är till och med på väg ut för att HR ersätter eller andra funktioner ersätter. Ja. Men så det är olika. Mm. Är du på hugget? Jag är lite på hugget. Nej, men jag tycker att det var jättebra. Jo, men just det här att vi behöver liksom lyfta yrket. Men jag vill också slå ett slag lite för just det här samtalet. Och det här att vi träffas och pratar med varandra och nätverkar. För att
Jag upplever väldigt mycket att kommunikatörer väldigt ofta är väldigt ensamma. Nu har vi ju ganska stora liksom verksamheter representerade här, men det finns ju också de som är, ja, men det är en liten verksamhet. Det finns en kommunikatör, möjligtvis två eller så här en och en halv. Mm. Och så kommer man in där och är ensam i rollen. Man kanske är helt nyutexaminerad. Man har liksom ingen uppfattning om vad som är rimligt. Man vet inte vad som är en rimlig arbetsmängd. Man vet inte vad som är rimligt att säga, men vilka arbetsuppgifter kan man kasta på en kommunikatör och vilka timmar ska jag jobba? Ska jag liksom jobba dygnet runt och hålla koll på allt? Och där tror jag att man behöver bli bättre på liksom, ja, men vi behöver stötta varandra. Att säga, ja, men haka tag i, liksom, har du 10 år i branschen, haka tag i den där nya kommunikatören som är helt nyutexad och bara så här, det här är rimligt, det här är liksom en normal arbetsmängd. Mm. Och också engagera er liksom fackligt, för det tycker jag också såklart är så himla viktigt att vi, för jag menar, vi som fackförbund, vi försöker ju lyfta de här frågorna, men det bygger ju också på att vi har medlemmar som engagerar sig och att vi har lokala fackliga företrädare som kan hjälpa till att lyfta det. Och det är också någonting som vi ser i alla fall på DIK, att så här, men i förhållande till hur många kommunikatörer vi organiserar så har vi inte lokala fackliga företrädare på arbetsplatserna motsvarande den mängden kommunikatörer. Och det är väl också ett symptom på att man har väldigt mycket att göra. Man har inte tid att engagera sig. Mm. Men det gör ju också att de frågorna inte blir prioriterade på samma sätt. Mm. Jag tänker, mycket ansvar ligger ju självklart hos cheferna, ledarna i organisationerna eller företagen. För att skapa bättre förutsättningar för oss alla. Har ni i panelen några bra råd, erfarenheter för liksom framgångs, hur man kan jobba som chef på ett bättre sätt för att lösa situationen? Du nämnde ju din egen chef som håller er om ryggen. Varg, vad säger du? Ja, det är samma sak där, tror jag. Där började någonstans att vara tydlig med att kommunikation är ett yrke. Och att i alla sammanhang tala om det för alla andra hela tiden. För jag är säker på att många vi har en erfarenhet av att alla andra tycker själva att de är världsmästare på kommunikation. Mm. Och då gäller det att förklara att det är ni inte, utan det är våran profession. Att värna yrket och på det sättet värna medborgarna, menar jag inte. Jag pratar ofta om medborgarna i jobbet, det är därför. Men medarbetarna, naturligtvis. Men att vara en stöttande chef och modig. Och jag, framförallt, du sa någonting, någon som sa att man ska vara med i ledningsgruppen. Och jag tror hos oss är det nog så i alla fall att kommunikatörer börjar komma. Nej, vi är nog med i nästan alla ledningsgrupper numera. Och det är ju en statushöjning och visa att yrket är viktigt. Mm. Verkligen. Mm. Om chefen, en kommunikationschef, inte själv har en kommunikationsbakgrund, varken utbildning eller har jobbat så mycket med kommunikation tidigare, hur kan man ändå få henne att förstå yrkets utmaningar och betydelse för verksamheten? Någon som är sugen? Jag har erfarenhet 2 år från regeringskansliet. Jag blev inplockad och blev talskrivare och sakkunnig hos en kulturminister för snart ett decennium sedan. Hon hade absolut inte kommunikationschefs bakgrund. Däremot var hon en skicklig kommunikatör själv. Men förstod att hon behövde bygga sin grupp och backa när det gällde strategiska kommunikationen. Sen är det en speciell miljö att jobba med kommunikation i, såklart, för att man jobbar med politiska budskap helt enkelt. Men att ha en chef som har respekt för yrket, tror jag på. Ja, nej, jag har nästan ingen annan uppfattning. För jag tror att att vara chef är också ett yrke i sig. Och man kan vända på så här. Det är inte alltid självklart att man är duktig på sitt yrke så man blir en bra chef. Så att jag tror det är viktigt att man kan professionen. Men jag tror inte att man måste vara utbildad kommunikatör för att vara chef för kommunikatör. Det tror jag faktiskt inte. Det är en väldigt vanlig fråga som vi får på Sveriges kommunikatörer. Eller jag kan få det när jag är ute och nätverkar. Ja, hur gör jag för att få min ledning att bli mer kommunikativ och förstå? Och där handlar det kan ju vi som branschorganisation också hjälpa till att ta fram. Att visa på att det faktiskt är affärskritiskt.
Och det har vi inte pratat så mycket om kommunikation tidigare. Men nu i liksom den tid vi lever och verkar i, så är det ju väldigt många som idag jobbar med otillbörliga påverkanskampanj, alltså cybersäkerhet eller som inkräktar i våra miljöer, säkerhet på ett helt annat sätt, och som ju väldigt många kommunikatörer idag jobbar med. Det är, igår ställdes en fråga också till publik, vad vill man utvecklas inom? Då var det många som liksom, kriskommunikation, där känner man att man behöver utvecklas. Det kostar ju bolag och organisationer hur mycket som helst när man åker in i stora kriser. Och hur gör man det? Jo, det gör man genom att hela tiden förebygga. Och det är klart att man behöver ta ansvar för det. En kommunikatör, och det är väl de budskapen vi länge har haft. Kommunikatören hjälper ju organisationer, företag, samhällen framåt genom att faktiskt få hjälp för att uppnå mål. Så att det är hela den dialogen som behöver komma till. Och sen kan man ju, liksom, den som är minst då, kanske man upplever minst inte så kommunikativ, hjälpa till så att den får en upplevelse själv. En CFO som ska rapportera väldigt tråkiga siffror. Det är inte så kul att ställa sig på den scenen. Men om vi hjälps åt att bygga den personens budskap, så att den personen ändå kan få hela organisationen att känna så här, yes, det är jättetufft just nu, men vi har en väg framåt. Då bygger vi också på lite det där. Men den här chefen som jag tänker att Elisabeth var lite inne på, vi är ju ett fackförbund, så att vi möter ju ganska ofta medlemmar när det har skitit sig, så kan man ju säga. Mm. Så att det blir lite så att vi har ju en hel del, ja, när det inte går så bra, så kan vi väl säga. Och jag tänker på de här personerna som du har varit inne på, Elisabeth. Man är i en liten organisation, kanske får sitt första jobb på en lite mindre organisation i idéburen sektor. Har en chef som brinner jättemycket för det organisationen gör, men inte kanske fullt ut fattar yrket. Och det är hela tiden så här, ja, men gör det här, skicka det här till de här förtroendevalda, gör det här. Det är väl bara att shoppa upp något så. Hur möter jag och hur hanterar jag en sån chef? Då tittar du på mig. Mm. Genom dialog. Alltså det kanske är tufft tillbaka, men jag tänker att vi... För det är inte, vi hade ju en liten, så vi kan också göra den sen, en liten så här, är det bara chefens ansvar? Den kommer snart. Men efter det här. Ja. Är det ju ändå båda vägar, tänker jag. Du får gärna hänga på. Genom tydlighet och dialog skulle jag bara kort säga. Och så lämnar jag... Ja, nej, men man måste vara duktig kravställare också. För att det är inte så ovanligt att kommunikatörer ses som någon slags skribenter på alla möten. Och PowerPoint-producenter och lite sådär. Utan det handlar om att vara extremt tydlig kravställare. Vad är kommunikation och vad är mitt uppdrag? Och så har man överenskommelse om det. Och det måste man kunna säga till en chef. Nej, jag är inte på det här mötet för att ta anteckningar för att jag är nämnda kvinnan i rummet, utan det är kravställning som gäller, tror jag. Ja, men precis, och det var lite det jag också var inne på, att, och det är ju det här som är grejen där vi behöver liksom hjälpas åt och stärka varandra i just den kravställningen, att, ja, men, och det jag brukar tipsa liksom medlemmar om, så, för det är ju ofta den vi får, man ringer in och bara, är det här rimligt, vilka liksom, kan man verkligen ställa de här kraven, och då blir det ju lite sådär. Det jag får skicka tillbaka är så här, men du behöver sätta dig ner med din chef, vara väldigt tydlig med så här, det här är mina arbetsuppgifter just nu, så här mycket tid lägger jag på dem, vad ska jag prioritera, för jag kan inte göra allt det här, och liksom verkligen vara väl förberedd, sätta av jättemycket tid till det här, så att det inte bara blir den här, amen, vi tar det lite snabbt i samband med något annat eller, för då är det risk att, för jag menar, vi vet ju alla att cheferna är också stressade. Så då blir det så här, ja, vi är alla stressade. Den har ju kanske några av er hört någon gång. När man har försökt att lyfta. Så här, det är lite jobbigt nu. Ja, men vi är alla stressade. Så då är det viktigt att vara väldigt, väldigt tydlig. Men sen är det ju så. Ja, men, vi möter ju folk där. Ja, men det, man försöker vara väldigt tydlig. Men det går liksom inte fram. Och då är det så här, vissa organisationer är så här, ja. Det kanske inte är möjligt. Det kanske är dags att
leta sig vidare. För det men finns bra också. Jag tänker på också är etisk stress. Jag tänker att man kan kanske säga till sin chef, vill du att jag ska hålla i längden? Det var ändå du som kanske tog in mig för x antal år sedan. Du tyckte att jag var bra och vill du fortsätta arbeta med mig och att vi ska ha goda relationer med vår omvärld. Då handlar det om att jag också behöver återhämta mig för att jag ska kunna behålla min professionalitet. Mm. För det är lätt om man är för stressad att man tappar omdöme. Det kan vi alla göra. Mm. Hur seniora vi än är. Om vi är trötta, ledsna, känner oss trängda. Så att återhämtning. Jag vill bara skicka tillbaka till de här cheferna som trycker på för mycket. Mm. Och då, eftersom jag är chef, så vill jag säga att man har också ett eget ansvar. Det är ganska ofta, eller det händer, att jag stöter på medarbetare som jobbar på och jobbar på. Så alltid glada ut de kommer och de tummen upp, allt är toppen och ungarna var lite sjuka men gick ändå och sådär. Och som chef, om man har många medarbetare och folk ser glada ut hela tiden, då är det extremt svårt att identifiera. Och det låter ju, det borde man ju kunna. Men det kan vara svårt att identifiera någon som faktiskt håller på att stressa ihjäl sig. Så jag skulle säga så här, jag skickar verkligen med det till alla. Ni har också ett eget ansvar att signalera tidigt att det här går inte. Och som chef kan jag säga ibland, va? Du har mycket att göra, det har inte jag knappt noterat. Så alla har ett ansvar här för att få det här att bli bättre. Jag står inte här för att försvara alla chefer, men det är ändå så tycker jag. I myndighetsvärlden pratar man väldigt mycket om självledarskap just nu. Det får inte heller tippa över, tänker jag. Jag minns när jag kom in på regeringskansliet och sa statssekreteraren, du har eget ansvar nu att inte gå in i väggen. Och jag sa, okej, nu kör vi. Men det satte någonting i ryggen på mig att faktiskt flagga upp, även om det känns jobbigt. Och en trygg chef låter en gråta på ett möte för att man är stressad. Absolut. Och det gör ingenting dagen efter. En trygg chef gråter också själv. Ja. Då ska vi gå vidare. Får jag bara göra ett litet snabbt medskick här? Ja, nej, men att just så här, prata med ett fackförbund. För att jag menar, man behöver inte ringa när det är... liksom när det har gått för långt, utan man kan ju ringa bara för att bara, hallå, jag behöver bolla med någon, för man kanske inte har någon att bolla med. Så. Absolut, och just nu så har ju vi en sån här kommunikatörsvarten, så att alla kan ringa in oavsett att man är medlem eller inte och få rådgivning kring någonting som man behöver prata om just nu. Lite reklam. Men nu kommer din fråga som du har längtat efter. Ja, publiken och chatten. Precis, ja. Och det är jag som säger den. Det är du som säger den. Är arbetsmiljön chefens ansvar? Hand upp om du tycker det. Och i chatten har pollen kommit upp. Nu ska du dela lite, Caroline. Ja. Ja. Ja, men precis. Arbetsmiljön är självklart en chefs ansvar. Övergripande. Och det som jag tänker att vi inte har pratat om, det är, jag möter många... Jag ska bara säga, i pollen 94 versus 94 ja, 6 nej. Publiken ungefär samma skulle jag tro. Mm. Vi har ju en lag. Arbetsmiljölagen. Ja. Men så, du var lite sugen på att säga nej. Nej, men jag är lite så här då. Jag säger lite mitt så här. Öga börjar rycka lite. Ja. Jag får förklara det. vad är det hon? Det är absolut chefers ansvar. Och det är också chefers ansvar att just när det handlar om kommunikatör hjälpa till rollen genom att intressera sig för varje arbetsbeskrivning, varje kompetens och egenskap och tydliggöra det. Så jag är nog en av dem som säger att jag tror inte att vi ska heta kommunikatörer allihopa om man nu gör det på en arbetsplats. Och företräder en organisation som heter Sveriges kommunikatörer. Ja, men det är spännande, eller hur? Ja, och den är ju uppe liksom för diskussion emellanåt. Mm. Bara sen om vi hinner. Ja, men precis. Arbetsmiljö. Jag tror att det blir tydligare för var och en om man får heta webbredaktör eller skribent, intranät eller vad man nu är, UX-design. Nu kommer du från ämnet. Nu kommer jag från ämnet. Mm. Nej, det gjorde jag inte. För jag skulle hova in det igen så här lite snyggt. Chefen, varför jag velar det så, därför att det är också en dubbelsidighet som varje var inne lite grann på. Det är chefens ansvar, chefen behöver följa arbetsmiljölagen, ja, men det är också så att man själv lite grann i ett aktivt medarbetarskap, som jag vet att en stor myndighet jobbar med, som jag gillar som ord istället för självledarskap, aktivt medarbetarskap, att man också aktivt säger
stopp, nej, jag kan inte det här. Nej, det här är inte min. Så att man också hjälper till och tydliggör. Det var därför jag menade så. Fattar. Men ja, det är chefens ansvar. Mm. Ingen oro att jag inte tycker det. Mm. Vi har en fråga som jag måste läsa här från panelen. Eller från chatten, för jag blev så tagen här. Men vad gör man när man gråter av stress på personalutvecklingssamtalet och chefen ändå tycker att det ordnar sig nog och sen skickar med 3 nya uppgifter att lösa? Mm. Man tar tjänstledigt och söker nytt jobb. Eller sjukskriver sig och söker nytt jobb. Man ringer facket. Nej, men jag ska inte skämta. Man ringer såklart facket, det är väl en utmärkt idé. Mm. Vad gör man? Nej, men jag kan väl säga att det där är ju liksom ett typfall av de som ringer till oss. Och det är ju det jag försökt säga också. Att så här, ring inte då, ring innan. För att i det läget så låter det ju nästan som att nu är det liksom snart dags för en sjukskrivning. För att liksom så här, och också det vill jag också säga. Så här, alltså det är inte så himla dramatiskt att sjukskriva sig en vecka. Alltså det kan kännas så. Men jag menar, det är mycket viktigare att man liksom inte går in i väggen och får liksom flera år av återhämtning än att så här, ja, det var några saker som du hade på ditt bord som inte hände. Ja, då fick organisationen sopa upp det. Alltså, när man är i det läget att man sitter och gråter, då är man liksom där man kanske behöver ta en sjukskrivningsperiod, även om man kanske inte känner sig liksom helt däckad. Vi ska släppa in en massa fler frågor. Det kommer frågor här i chatten och jag kommer att läsa upp dem sen. Men nu får vi gå vidare här på de här frågorna. Ja. Jag är lite nyfiken. Nu har vi varit inne lite det på som fackförbund vilka de vanligaste frågorna är. Och hur ni hanterar ärendena som kommer in. Varsågod. Ja men precis, jag kan väl säga att de vanligaste ärendena är just det där att man hör av sig ganska liksom, ja, men antingen att man har blivit sjukskriven på grund av utmattning eller att man är på väg in i liksom en utmattning, att man känner sig liksom så här, ja, men jag klarar inte mer nu och jag står liksom helt handfallen. Det är liksom då de lägena folk hör av sig till oss, och i det läget så är det så. Ja, men vi kan ju hjälpa till med liksom råd och stöd. Så här, hur kan jag prata med min chef? Alltså lite som det vi har pratat om. Men vi kan ju faktiskt också gå in och förhandla. Där har det ganska stor betydelse om det finns kollektivavtal eller inte. Finns det inte kollektivavtal har vi inte samma möjlighet att gå in. Då behöver man ju kanske ta hjälp av ett skyddsombud om det finns det. Och det är inte alltid det finns heller. Men vi kan i alla fall hjälpa till också reda i det här och så här, vad har vi för möjligheter? Så det är svårt att säga så här, vad ska man göra? Utan det är verkligen så där från fall till fall. Jag har faktiskt en nyfiken fråga på det själv. För det händer ju en massa saker och ibland så kan det till och med vara så att man 10:05 en fredag åker ut. Men om man inte råkar vara då med ett fackförbund. Kan man där och då ringa ett fackförbund? Det här har hänt, kan jag få hjälp? Eller måste man vara fackligt ansluten x tid för att få hjälp? Alltså vi hjälper alltid till med rådgivning. Även, liksom om du även om du blir medlem samma dag. Sen hjälper vi inte till med liksom förhandlingshjälp. Om det är saker som har hänt innan. Alltså som har påbörjats innan du blev medlem. Men det finns ingen sådär karenstid. Utan blir du medlem idag och imorgon så får du reda på att du ska bli uppsagd. Då hjälper vi till. Så att det finns ingen sån. Men däremot så hjälper vi alltid till med liksom rådgivning från dag ett. Det är ju fantastiskt. Ja. Ja. Jag ska säga också att, som du har kommit in i chatten, att det här med att ibland så är det ju inte bara så att söka ett nytt jobb. Och jag tror att också vi som bor och jobbar i Stockholm, där det finns lite fler jobb att välja på, kan ju ha det perspektivet. Jobbar du i en mindre ort och så, jag vill bara lägga det på bordet, att för alla finns inte en massa valmöjligheter som en klok, råkar jag veta, medlem kommenterade här. Nu ska vi se, är det jag som ställer frågan här? Ja, ja, det är det. Hur
kan man jobba lokalt på arbetsplatserna för att få till en bra arbetsmiljö och hållbara kommunikationsteam? Vad kan vi som fackförbund göra och vad måste förändras på arbetsplatserna? Nu är manuset här, så är det en hel del som kan svara. Du har inte pratat på ett tag. Ja, just det. Jag gillar mickar också. Jag tycker det är väldigt kul. Nästan samma svar på alla frågor. För att få ett väl fungerande kommunikationsteam där alla trivs och mår bra, så måste man ett vara tillräckligt många. Två, ha ett tydligt uppdrag. En chef som fattar beslut. Därför att jag vet av erfarenhet att om man har en chef, jag har ju också chefer som velar omkring liksom på något sätt. Det är inte klart vad man ska göra. Det är en slags vag uppgift. Det är inte hundra. De säger så här, fixa kommunikationen kring den här frågan. Jaha, vad är det? Ska jag göra? Jag behöver inte förklara för er förresten. Ni fattar precis det här. Det är grejen. Och samtala. Och nu står jag och säger en massa självklarheter där, fattar jag ju. Men det är ändå så att om man gör alla de här sakerna, avgränsar, tydliggör, kravställer, är trevlig, pratar med folk, så blir folk gladare. Det är så. Och så ska man alltid ha en härlig miljö. Jag brukar säga att det finns två saker. Om du inte kan någonting, så är det två saker du måste kunna i alla fall. Det ena är att du måste kunna skratta och du måste kunna ge kärlek. Liksom. Och kan du skratta varje dag åt någonting, vad det än är, och kan vara lite kärleksfullt vem det än är, ja, men då har man kommit ganska långt. Och det låter ju självklart. Men det låter lite som att stå där och vara söt. Ja, det hoppas jag verkligen inte att jag sa. Jag hörde det lite. Nej, det hoppas jag verkligen inte. För det har jag aldrig uppmanat någon att vara söt. Det menar jag inte. Nej, utan att liksom dela med er liksom, av lite värme och sånt där, tycker jag. Mm. Varför fråga? Jag håller med. Och ändå behöver jag ta upp en grupp som jag vet ibland chefer som faktiskt kommer i kläm. Alla som jobbar som mellanchefer, som det ju kallas. Alltså de som trycks uppifrån och trycks underifrån. Att ta beslut. För det är där det faktiskt kan bli svårt. Ja. Och så kommer jag på, jag måste göra en rättelse. Jag är inte chef längre sedan någon månad tillbaks. Så att jag, som någon sitter och retar sig på det där ute, så är jag inte det längre. Jag jobbar som strategisk rådgivare åt rikspolischefen för närvarande. Inte chef, jag har inte personalansvar. Mellanchefer, det är ju många. Det är ett elände att vara mellanchef ofta. Det är för det starka direktörer och sen har du allt kraven för. Men jag återkommer till det. En bra chef fattar beslut. Och jag brukar säga att det är nästan bättre att fatta ett felaktigt beslut än att inte göra det alls. Så att är man mellanchef, bestäm grejer. Så folk fattar vad de ska göra och känner sig trygga med det. För om du är en trygg chef och fattar beslut, då fattar dina medarbetare att han eller hon står upp mot, både uppifrån och nerifrån. Så det är det. Tydlighet, beslutsfähighet brukar jag säga. Det är viktigt. Ska vi... Eller någon, ja, varsågod. Jag vill bara slänga in det här med systematiskt arbetsmiljöarbete också i det här med att också vara trevlig och fatta beslut. Och att göra det ordentligt. Alltså att det inte är liksom en pappersprodukt, utan verkligen se till att, vad är det vi vill göra med det här? Jo, vi vill försöka förebygga ohälsa. Vi vill försöka bygga en organisation där folk mår bra. Och hur ska vi göra det? Och att man verkligen lägger den tiden på det, särskilt liksom... Ja, men särskilt i en organisation där det är väldigt mycket att göra, att man ändå prioriterar att lägga det jobbet, att se till att ha till exempel en tillgänglighetspolicy. Vilka tider förväntas man svara på mejl? Alltså, för det är också sånt som är ett jättebra stöd när man kommer in ny i organisationen, att veta att det är okej att jag stänger av jobbtelefonen klockan 5 när jag kommer hem från jobbet, så att jag kan stänga av. Eller så är det inte okej, men då är det också viktigt att det är tydligt och att man får ersättning för det. Då ska du ha betalt för det. Exakt. Och då ska det vara, och då ska det också vara betalt. Ja. Superbra policy. Mm. Ja, verkligen. En annan sån är ju också det här, hur snabbt ska man svara på mejl? Och klargöra det i en organisation, för förväntningarna av det. För det är ju, äter ju upp en underifrån av stress om man inte vet om liksom, att man sett de reglerna. Så det är också bra. Vad måste förändras på arbetsplatserna för att förbättra arbetsmiljön för kommunikatörer? Även för de kommunikatörer såklart som är många i Sverige som är ensamma och jobbar med kommunikativa uppgifter på sin arbetsplats. Vad behöver vi förändra?
Och där tänkte vi väl att vi skulle kanske kunna få lite tips från publiken. Ja. Inte så. Så att jag tar handmicken och går ner. Och på väg, medan du går ner, så kan jag säga, jag har skrivit upp att kunskap är trygghet och makt. Mm. Kunskap är trygghet och makt. Ja. Ja. För att jag tänker att kommunikatörer i vissa sammanhang inte alltid släpps in i de rummen där det diskuteras det som sen ska bli kommunikation på olika sätt. Alla i det här rummet vet att allt är kommunikation. Ett rundabordssamtal eller vilka som sitter med i en programkommitté eller vem som blir GD. Det är kommunikation, vem man väljer. Vi har precis fått en fantastisk ny GD, Johan Kilenstierna. Regeringen har obviously tänkt varumärken när de sätter en GD som kan miljöfrågan så mycket hos oss. Så att allt är kommunikation. Men jag tänker att man ska få lov att ta del av dokument, kunskap, beslut. För det bemyndigar medarbetarna. Mm. Nu ska du få gå ner. Eller du se om vi hör någon i publiken. Vad måste förändras på arbetsplatserna, tycker ni? Vi kan också... Ja, där. Hej, Ann heter jag och jobbar som kommunikationschef på Trafikverket. Jag har en sak som jag brinner för och det är analys och mätning av effekter. För det gör också att vi kan prioritera. Vi kan inte, alltså kommunikatörsyrket är ju fantastiskt på det sättet att vi får mer och mer utrymme. Jag måste ju säga emot lite där. Jag tycker att vi har ganska mycket inflytande och får väldigt mycket uppdrag och har högre status än vad vi har haft tidigare genom åren. Men, och det innebär också att vi får en mängd uppgifter som vi ska jobba med varenda dag. Och där tror jag att det är jätteviktigt att vi som chefer faktiskt tittar på vilken effekt har det vi gör och hur ska vi prioritera och hur gör vi en analys. Det är ofta man glömmer bort det, man bara jobbar på, men vi måste analysera också. Mm. Mm. Väldigt sant. Jag har en till här. Hej, jag heter Anna och jag jobbar på Finansförbundet. Och som då mätning och analys tänker jag också att man behöver sätta tydliga mål för sin kommunikation. För det är ganska ofta som jag upplever att mina chefer har haft ganska otydliga målsättningar med vad man vill åstadkomma med kommunikationen. Jag jobbar med press. Det är ganska vanligt att så här, vi vill synas mer. Men okej, men varför då? Vad ska vi åstadkomma i vårt mediautrymme? Vilka målsättningar har vi? Vilka är vår målgrupp? Vilka prioriterade frågor har vi? Och det här brukar vara jättesvårt att spesa ner när man väl ställer de här frågorna. Och då blir mitt uppdrag att lyckas väldigt svårt. Så det tycker jag också måste förändras. Mm. Mm. Vad säger chatten? Ja, det är det som står väldigt fokuserad på just nu för att I've lost it. Chatten, jag tycker är det är spännande, Caroline, det som du är inne på, att du skulle vilja se en differentiering av yrkesrollerna. Mm. Kan du inte utveckla det lite så länge, om jag får lov? Förlåt. Ja, men absolut. Det är helt min egen åsikt i det här, i att lyssna in och se liksom utifrån vår yrkeskår. Men jag upplever på en del arbetsplatser där alla heter kommunikatör att det blir svårt för den övriga organisationen. Och då kan vi ju säga så här, ja, fast vi kravställer på er att ni ska förstå vad vi gör. Eller så gör man istället som chef så att man då tydliggör vad varenda människa gör i sin titel eller så. Sen handlar det ju också om att varje människa behöver få en jättetydlig arbetsbeskrivning. Så att troligtvis, förhoppningsvis, jag vet att det inte alltid är så står det redan i arbetsbeskrivningen vad man faktiskt gör. Så varför inte säga det då i också sin titel? För är man en stor organisation, det är väl jättebra om det står i sin mail att man är intern kommunikatör för si och så, eller vad det nu handlar om. Istället för att det bara står kommunikatör. Så jag tror att det är jätteviktigt. Mm, jag tyckte det var spännande. Nej, men jag vill bara hålla med, för att jag tycker också att men det är just en sån grej som skapar väldigt mycket stress. Att det är så otydligt. Och det gör också, eller här får ni också rätta mig om jag har fel, men min upplevelse är att
förutom arbetsuppgifter från chefen så är det ganska vanligt att man som kommunikatör får arbetsuppgifter från sidan, från organisationen. Och har man då en väldigt otydlig rollbeskrivning så är det ganska lätt att någon kommer och bara, men du, kan inte du fixa det här? Och är man, då kan det vara ganska svårt att stå där och bara, nej, fast det där är inte min roll. Och har man då tydligare liksom, roller i titeln så tror jag att det är lättare att liksom, mota bort just de där från sidan jobben. Jag tycker det är viktigt för oss också att ta paralleller till andra yrkeskårer. Och då kan man ta en enkel hantverkare. Vi ska bygga ett hus. Då är det 10-15 hantverkare framför oss. Men en är elektriker. Det är liksom den så här superutbildning certifierad. En är rörmokare. En är takläggare. Allting är ju specialitet. Det är samma sak med vårat yrke. En UX-are, det är något helt annat från innovation. Liksom. Jag lever med en, han fattar inte alls vad jag håller på med. Nej! Exakt. Nej. Ja. Men tillsammans kan alla de där bygga ett hus. Det är ju helt fantastiskt. Så alla behövs ju. Ja. Som vi misstänkte så skulle vi bli lite kort om tid på slutet. Ja. För att vi pratade längre på vissa frågor. Jag tänker att vi ska ta de här snabba korta frågorna. Mm. Och sen så ska vi också släppa in. Mm. Det rasslar på i chatten nu när jag ser den igen. Mm. Men vi ska ta några korta som också får lite delaktighet här från publiken. Vi börjar med den här. Vi har ju pratat om det här kommunikatör. Det är en väldigt bred beskrivning. Mm. Kanske att man då är generalist, vad vet jag. Vi har frågan. Ser du dig som generalist eller specialist? Upp med handen om du ser dig som generalist. Typ, om man ser sig som generalist. Ungefär hälften i publiken. Ja. I chatten. Jag kommer nog snart få svaret på yes. 70-30 på Zoom. 70 generalister, 30 specialister. Även om du inte själv ser dig som generalist, ska generalister klara av det mesta inom kommunikatörsyrket? Hand upp för ja, eller? Hand upp för ja, ja. Precis. Ja, 6% i publiken säger ja. Mm. Och en i panelen. 70% säger ja i chatten. Mm. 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 Är det kriskommunikationsvarg som talar? Nej, men jag kanske har missuppfattat. Alltså, en generalist är ju just en generalist på något sätt. Och det är ju en bredare kompetens skulle jag uppfatta. Om vi anställer generalister så är de bredare kompetens och borde kunna mycket mer än specialister. Så för mig var det en självklart svar på den frågan. Det kanske definieras på något annat sätt som jag inte begriper. Men så tänkte jag. Mm. Mm. Hur många har titeln kommunikatör här? Hand upp. Se om pollen kommer upp också. Mm. Hälften? Mm. Det är lite underlag för er att eventuellt varumärkesbyte här. Absolut. Ja. Under tiden, nu svarar jag på den då. Mm. Ja. Kommunikatör är ju en bransch. Yrket är ju specifikt. Mm. Så vi behöver fylla. Vi behöver också vara duktiga på att fylla innehållet av vad branschen och yrket är. Mm. Då kommer vi inte behöva byta namn. Mm. Mm. Och det är 78% på Zoom som säger ja på titeln kommunikatör. Mm. Här var de snabbt. Susie är snabb här också på pollen. På, vill du ha en annan titel som tydligare definierar vad du gör? I så fall hand upp. Här var en snabb hand upp på bak. Mm. Ja, här är intressant. Det är 62% i pollen som säger ja. Vill ha en annan titel. Och jag börjar göra ett medskick då i det här titelbytet att så här ändå försöka hålla nere antalet titlar.
För det finns ju, det kan ju liksom dra åt fel håll också, att det helt plötsligt blir liksom varenda bolag har en egen liksom titelflora. Mm. Och det kan ju möta liksom egna utmaningar. Vi kan ju komma med lite tips på titlar, eftersom vi har ju ungefär kanske 200 titlar som medlemmar har inom kommunikation, så vi kan ju liksom ta några som redan finns som yrkeskoder, så blir våran löneenkätsarbete lättare. Mm. Vi har den här frågan med som kommer sen. Tar du den? Ja, fler och fler kommunikationspersoner har en ledande roll. Hur många här tror, och på webben såklart, för det är också här, tror att hen är yttersta ledning inom 10 år? Upp med händerna, ja! Mina damer! Räck upp den. Ja, men 1000. Ja. Kan jag få säga något om det här? Ja. Nej, men för jag kom på det efteråt. Det var någon fråga här som var krävs för att göra det här jobbet bättre och attraktivare. Eller så där. Jag kommer inte ihåg exakt det var. Men då slog det mig att det finns väldigt dåligt, i alla fall i min uppfattning, karriärvägarna är ganska begränsade i det här yrket. Antingen är man kommunikatör eller så nästan kommunikationsdirektör. Det finns en annan emellan. Och det här satt liksom fingret lite på det här. När hela den här, nästan liksom satt där, ingen höll upp handen. När du frågan var, jag kommer inte ens ihåg frågan, men jag tror att det här yrket kräver fler karriärvägar för att kunna liksom växa i sin roll. Och det är inte bara kommunikatörsyrket, utan det finns många yrken som är sådana. Det tar stopp liksom ganska fort. Mm. Och det tror jag är ett sätt att öka attraktiviteten och statusen på yrket. Mm. Sant. Och vill jag då tillägga att under pandemin så har faktiskt det utvecklats. Hör att under pandemin så blev ju många kommunikatörer rådgivare till våra ledningar. Och då skapades ju nya roller och på högre nivåer. Så till exempel att jobba med förändringskommunikation eller strategisk rådgivare, som ju du nu då är ju relativt nya roller i utveckling och karriär. Innan vi rundar av så ska vi fånga upp lite frågor från chatten, och så kan ju ni här i publiken på plats fundera på om ni sitter och håller på någon fråga. Vi har fått en fråga här om arbetsbeskrivningar. Alla har nog inte ens arbetsbeskrivningar. Är det något man kan kräva från sin arbetsgivare? Jag vänder mig till dig, Elisabeth. Ja. Jag tycker att man ska kräva det. Det är ingenting som är så här, nej men du har laglig rätt till det. Men det är en typisk sån sak som vi försöker liksom pusha för också. Alltså, när man sitter i det läget att nej men det är för mycket, så just arbetsbeskrivning är en sån tips. Liksom. Och där vi också kan hjälpa till. Alltså, finns det kollektivavtal så är det också en sån sak som vi kan liksom gå in och ha en förhandling kring. Så här, men vad är det som ingår? Sen liksom, i yttersta läget, ja, men det ska ju framgå av ditt anställningsavtal vad som ingår i din tjänst. Så att jag skulle också vilja ge liksom, ett litet tips där, att när du söker ett nytt jobb, ja, men se till att det framgår av ditt anställningsavtal vad det är som ingår i ditt jobb. För det har också ganska stor betydelse för sen om man ska omplaceras och så vidare. Och där kan man också höra av sig till oss. Alltså, vi kan ju hjälpa till och titta på, ja, men vad är det som faktiskt står här? Kan man justera det så att det faktiskt stämmer med verkligheten? Mm. Nu ska vi se här. Hur ska vi egentligen höja kompetensen att utvärdera kommunikationsinsatser inom organisationen? Jag tänker att det går lite an på din fråga där. Någon som har höja kompetensen att utvärdera kommunikationsinsatser inom organisationen? Jag svarar på den, och så kanske Ann kan få micken igen, för Ann är väldigt, väldigt bra på att svara på det här också. Nej, jo! Ja! Ja, så om handmicken kan få gå till använda, så jag säger. Sveriges kommunikatör gör en kompetenskartläggning varannat år. Och i den så ser vi att det som flest upplever individ att man behöver utvecklas inom är dataanalys och kunna kommunicera det. Och det som chefer mest efterfrågar är också dataanalys. Mm. Så där har vi det. Och vi saknar den här kompetensen. Så vi behöver kompetensutvecklas inom det här området. Over to you. Ja, nej, men jag håller med dig, absolut. Och det är liksom den mer avancerade sidan av det. Men sen tror jag att det går att göra väldigt mycket i vardagen.
Jag tror att det går att utvärdera kommunikation på ett ganska enkelt sätt. Att man sätter sig ner i en grupp, att man har en liten fokusgrupp och att man faktiskt ibland tar ett steg tillbaka, reflekterar och ser, var det där rätt? Nådde vi rätt personer? Var det här rätt kanaler? Alltså det behöver inte vara så avancerat. Mm. För det är ofta, alltså vi som jobbar i offentlig sektor, det här är ju ganska dyra saker. Mm. Det är långa ledtider, det är liksom omfattande, kräver en viss kompetens. Men sen ser jag också väldigt stora möjligheter med digitalisering, med AI och sådana saker. För då kommer man in genom nya liksom lager egentligen och ser saker som man inte har gjort tidigare. Mm. Och lite som du, vi har ju jättemycket information. Vi måste bara ta hand om det också på olika sätt. Så, ja, det är flera olika perspektiv på det. Tack. Vi har fått in supermycket frågor nu i chatten och jag tänker att vi kommer inte hinna svara på allt kan jag säga. Men vi sätter oss och går ner och skriver sen svar. Jag gör så här för vi kommer sitta och svara i chatten sen så att frågorna kommer inte lämnas hängande. Men vi kan inte ta alla nu. Men vi har fått en fråga här om vi har jämfört med situationen för andra yrkesgrupper. Och det har vi. Och här vill jag också slå ett slag för vår medlemstidning Magasin K som har skrivit om det här och som har tittat på andra yrkesgruppers siffror. Och det är då tyvärr att kommunikatörer ligger högt på topplistan eller vad man ska säga över höga sjukskrivningssiffror. Men nu så ska vi ha den här avslutningen. För vi vill ju, man vill ju liksom alltid sluta lite på topp. Så att vi tänker att vi ska sluta i något konstruktivt. Mm. Och vilka konkreta tips och råd skulle ni vilja ge till publiken och medlemmar i våra organisationer? Och ni får max en minut var. Och ett kärnfullt råd eller tre. Liksom. Sådär. Varg, varsågod börja. Ja, jag ska hålla på att upprepa mig här. Ett kärnfullt råd är att vara tydlig mot sin omgivning att man har ett kvalificerat viktigt arbete och att det är ett yrke att vara kommunikatör. Signalera det hårt, se till att det accepteras och gå inte med på att alla kan kommunikation. Liksom. För så är det faktiskt inte. Bra. Jag kanske kan tänka på, jag har lite svårt att svara på frågan för jag kommer inte på något direkt, men jag har många i min bekantskapskrets som kulturjournalister och allt möjligt som har ifrågasatt att så många journalister har börjat jobba som kommunikatörer. Och där har jag gått in ibland och just försvarat och försökt prata om att det handlar om rättssäkerhet. Det handlar om effektivt användning av skattemedel. Vi delar ut 2 miljarder om året. Det behöver liksom hanteras bra utifrån min arbetsplats. Men där tänker jag att en sån organisation som DIK kan också hjälpa till och stötta. Och jag vet att jag har sett att ni har varit inne på de här frågorna en del. Men förståelsen av yrket, det är min som jäklas. Det är din, aha. Ja, men jag vill ändå skicka med, alltså vi har ju tjatat om det här, men lite så här tydligt, när ni ska prata med er chef om er liksom, arbetsmiljö, man behöver vara jättetydlig. Alltså jag tänker att ni jobbar ju alla med kommunikation och liksom det här med hur mycket som går fram av ett budskap tänker jag att ni känner till. Så att väldigt, väldigt tydlig med vad du har för behov och vad du har för liksom, problem. Så det är liksom det ena. Sen tycker jag också att engagera er. Alltså, även om det inte, jag tycker att man ska gå med i facket och engagera sig fackligt. För jag menar, det är ju så vi liksom kan lyfta frågorna på ett större plan. Så att vi inte behöver sitta där ensam med chefen och säga fast kommunikatör är faktiskt liksom ett riktigt jobb. Så att vi faktiskt kan lyfta de frågorna tillsammans. Men också liksom på liksom det här låga nivån att säga, men stötta din kollega. Hjälpa varandra att liksom sätta gränser. Bedöma vad som är rimlig liksom arbetsmängd. Använd ert nätverk. Bygg nätverk. Mingla med varandra nu i efterhand. Prata med varandra. Så det är väl mina medskick. Mycket bra. Mm. Jag har fått ett litet fusk här vad jag ska nämna, men jag ser också att Susie har skrivit i chatten. Men vi har ju de här 15 minuters gratis karriärcoachning. Både Sveriges kommunikatörer och DIK har en massa frågor och svar på våra webbsidor.
Och det finns ju en massa kompetensutveckling hos Sveriges kommunikatörer, och vi har också sån här renodlad karriärcoachning, för att ibland kan det ju vara så att man behöver se hur ska jag komma ur den här situationen som jag har nu, och det handlar inte om byt jobb utan det handlar om att förändra situationen. Så får jag bara göra en liten reklam snabbt. Absolut. Vi har ju också tagit fram en workshop som vi kan åka ut till arbetsplatser och prata just arbetsmiljö för kommunikatörer, och som vi har försökt att liksom göra så där lite hands on, både så här, vad kan vi jobba med i organisationen, alltså lite så här tillgänglighetspolicies, men också på individnivå, vad ska jag tänka på när jag pratar med min chef, som vi gärna kommer ut med. Så det är också ett tips. Jättebra. Får jag den sista minuten här, så får du avrunda sen, som jag ändå inte tycker kanske väl lyft tillräckligt tydligt. Det är tre nya jätteviktiga egenskaper. De är inte dugg nya, men de är på tapeten nya. I den tid vi lever nu i ett ledarskap. Det är tydlighet, struktur och den bästa. Det ser hela Europa i en undersökning. Empati. Mm. Empati är det är nästan så jag ryser. Det är den finaste egenskapen man kan visa. Och då betyder det att vi som ledare, vi måste också våga vara autentiska. Och som tjej, jag är tjej, så vet jag att det kan vara supertufft. Jag är en ledare som gråter offentligt med grupper. Jag har en person här inne som jag har jobbat med och som har upplevt det. Det är skittufft. Jag har fått skit för det. Men jag tänker inte sluta vara det. Så att som ledare leva som man lär. Det betyder också att visa vägen i att gå hem 5. Att visa vägen är att säga, idag ska jag till, behöver jag göra det här? Och att det finns en tillit i gruppen där man jobbar i, självklart, för jag vet att du gör din arbetsuppgift. Alltså verkligen, det är jätteviktigt som ledare att själv visa att man behöver vara hållbar. Mycket kloka ord. Tack för att ni har tittat på Zoom. Tack för att ni har kommit hit och tack till panelen. Nu ska jag dela ut godis. Tack för att du fick komma.